En dag i februari, gråvinter i Stockholm. Kylan bet och snön var allt utom vit. Men ändå, det var ingen vanlig februari. Det drog ihop sig till fest. Det var ishockeyns vänner som kände vittring av världsmästerskap i luften. Det skulle betyda invasion av 8 länders allra spelskickligaste gentlemän med klubba och puck i bagaget. Och så skridskor förstås. Att det sen inte fanns något ispalats i den svenska huvudstaden att låta dem få spela i var ju bra sorgligt. Det skulle visa sig alldeles för tydligt under VM-veckan. Gamla stadion fick duga än en gång. Nå, utlänningar kom det i talrika flockar till Stockholm och utanför Hotell Malmen där alla trupperna inkvarterades gick autografjakten från början. Stort intresse från söderbornas sida för tjeckerna där vår bekanting från 1949 Zabrodsky var det stora blickfånget. Hans rumskamrat var på spisen. Tjeckerna hade redan hunnit avverka lunchen men det hade inte den schweiziska truppen. Det burkades in i stor stil och visst ska ishockeyspelare ha mycket mat. Fine backen Hanschin följde gärna rådet, liksom Olli Poltera för dagen beväpnad med blåtira. Ja, det var stort internationellt vimmel och som alltid när det gäller olika länders idrottsmän på resa så var det stimulerande och glatt utan hänsyn till gränser, järnridåer och andra påfund. Det var sportens högst lysande international som slagit sig ner vid Mälardrottningens fot. Tyvärr var det inte alls något världsmästerskapsväder när det blev dags för VM i ishockey att inledas på stadion som hade bullat upp så gott det nu gick för en pampig invigning av dessa VM som nu arrangerades för 20:e gången och för 3:e gången i Sverige. Det hela gick i buljongens och de varma korvarnas tecken. Man frös men man svalt inte och man fick se på en fin defilering av de 8 deltagande nationernas praktfullaste gossar. Nej förresten inte alla 8. Tyskarna hade kört fast med tåget i Stora Bält och kom lite för sent. Prins Bertil gladde sig åt anblicken och förklarade turneringen öppnad. Internationell ishockeypresidenten Fritz Kratz önskade lycka till. Och så spelades det ett raskt nationalsångspotpourri uppskattat av alla barhuvade gentlemän. Och kanske inte minst av ishockeylejonen själva som var inställda på betydligt mer värmande lekar. Och strax skulle startskottet gå. Det blev mellan europeisk spelöppning på VM-veckan. Tjeckerna knallade in. Ja, kära vänner, ni som inte brukar gå så ofta på ishockeymatcher, de ser stora och farliga ut. Men under all uppstoppningen gömmer det sig både hyggliga och spinkiga gossar. Fast den allt talrikare dampubliken på läktarna vill förstås helst tänka sig att de är just så här maskulina och brutala. Världen, alltså kvinnorna, vill bedragas och på den punkten är ishockeyspelare bedragare. Vad jag skulle tala om var att tjeckerna knallade in för att spela mot Schweiz. Även schweizerostarna kallade. Expertisen fick nämligen mycket tidigt den uppfattningen att de spelade ovanligt ihåligt. Det var kanske inte vänligt, men så skyndade sig Olli Poltera, han med blåtiran, att på ett tidigt stadium skaffa Schweiz ett tröstmål. 1-2 till urmakarna. Nya attacker av tjeckerna som spelar i de ljusare tröjorna. På Spisil ökar den tjeckiska ledningen till 3-1. Det var ett resignerat och ledset schweiziskt försvar som plockade fram den pucken. Ryska laget gjorde stil och snöstudier på läktaren innan det blev en ny period och nya tjeckiska attacker. Det var ett ganska medelmåttigt spel. Tjeckerna körde för halvmaskin men den tjeckiska radioreporten var lågande av entusiasm. Nummer 3 Hanschin avvärjer, men snart är tjeckerna där igen. Zabrodsky tog det lugnt idag, för mycket snö tyckte han. Men tjeckerna Bobnik och Danda höll högre tempo och det rasslade titt som tätt i den schweiziska nätkassen. Det var egentligen bara att ta fram räknestickan och notera 5-1. Så var det färdigt igen. 6-1.
och så lite tumult vid det tjeckiska målet. Och nu ringer det igen, 7-1. Promenadseger för tjeckerna. Och när man efteråt tackade varann för matchen och tjeckiska flaggan åkte i topp, då var det julafton över alltsammans. Rena Jenny Nyström. VM-veckan var med andra ord inledd under ett regn av blöt himlakonfetti. Några särskilt utschasade segerherrar var det inte som vi stötte på in i omklädningsrummet. Zabrodski ansåg att snön förstört de flesta ansatser till riktigt spel. Han var i varje fall glad åt att vara tillbaka i Stockholm. Kollegan på Spisil hade övergått till persedelvård. Redan innan VM började ansåg man att tjeckerna hade guldchans, men det bör i rättvisans namn sägas att det fanns fler kandidater. Kanada, Sovjet, Sverige. Plåstret är ishockeyns adelsmärke och Bobnik i hög grad en adelsman. Tjeckerna var artiga och uttalade sin beundran för Tumba och våra andra lejon. Vi ska be att få vara artiga tillbaka, mot hedrickande herr Danda exempelvis. Och mot Basilik som packar ner sina prylar efter dagens övningar. Och mot Pospisil som är särskilt förtjust i citronskal. Mera te, säger ledaren Dr. Hobal, men menar han kanske mera citroner? Hur som helst, Zabrodski kunde lugnt gå hem och dra upp ritningarna till nästa drabbning. Zabrodski och Bobnik, det är fina papper på ishockeybörsen. Det är gossar som tål en tackling. Och nu gäller det. Vidare promenad mot guld, silver eller brons. Hemma i Prag sitter sportministeriet och väntar på rapport. Flutten Andersson på läktaren började känna sig spelsugen, liksom Lill-Ulle Johansson. Det ska spelas sammanlagt 28 matcher i VM-turneringen. Vi ska bli förskonade från att se alla 28, men en del, de bästa hoppas vi, ska ni få några glimtar ifrån. Ett intressant möte i turneringens början var matchen mellan Sovjet och Finland. Det var ju första gången man skulle få se Sovjet i en VM-turnering. Snömos på banan, men inte i armar och ben på spelarna. De slet förtvivlat med det tunga föret som inte gav mycket rättvisa åt spelet. Det var ett orutinerat finsk lag som ställde upp och det hade inte mycket att säga till om mot de snabba, elegant åkande ryssarna som har breda vita bordor på axlarna och bokstäverna CCCP på bröstet. Det ryska anfallsspelet stoppades idligen upp på grund av snöhinder, men två mål hann det i alla fall bli under första perioden. Värsta knoget fick stadions eget snöskottargäng. I andra perioden smällde ryska tvåan Vinogradov ihop med finnen Silvan, men inga kollisioner i världen kunde hindra ryssarna från att göra nya mål och många mål. Andra perioden slutade med 5-1. Och i slutperioden ökade skörden på till 7-1. Jubel i Moskva. Man tog det betydligt lugnare i Helsingfors. Vi talade förut om en sportens international som slagit sig ner vid Mälardrottningens fot. Uppvaktning i stadshuset för den sköna synderskan. Finska och ryska lagen uppvaktade med ledare. Den trendige och jovialiske mannen i första ledet är ryska ledaren Jakinkov och sen var det ryssar och finländare i brokeblandning. Det skulle bli kaffe och kakfest under enkla former. Borgarrådet Berglund var kaffe och kakvärd. Det är bara att kliva på i storstugan. De finska pojkarna hade haft svårt att göra sig gällande i rinken. Här gick det betydligt lättare. Blev de en munsbit för Sovjet på isen så var det kakan som blev en munsbit för finnarna i stadshuset. Allt jämnar ut sig. Ryske tränaren Jegorov hade dammat av sin fina tränarmedalj när ishockeyrådet Berglund stod upp och talade vackert om idrottsligt samarbete. Han, liksom vi alla, gladde sig särskilt åt det ryska gästspelet. Ryska stjärnan Goryskov tyckte det hela var ganska livat. Liksom ishockeyförbundets notarie Dalin. Mera tal, ryska idrottsfederationens president Korotkov arrangerade svenskarna. Och sedan,
Ja, sen var det bestämt dags att gå över till Bellman som studerades med stort intresse, liksom den imperialistiska Mälardrottningen. Ja, då föredrog man nog mera den socialistiska Strindberg, en gammal fin ishockeystjärna, ja på de litterära isarna alltså. Från Strindberg till herr Tumba Johansson i Tre Kronor är förvisso steget ganska långt. Men från den finsk-ryska förbrödringen på stadshuset var det kanske inte så långt till den svensk-norska på stadion. Det var uppgörelser mellan grannar på båda håll. Sverige spelade med andra ord entrématchen i VM mot norrbaggarna för dagen med mörka bordor på axlarna. Och nu skulle man få se vad träningen i Munkfors hade åstadkommit. Jo då, det blev massor med mål. Tre ramlade in redan i första perioden, men så förskräckligt mycket ishockeyspel blev det inte för kväll. Norrmännen hade inga större möjligheter att skapa målchanser och svenskarna tog under kvällens lopp allt mer som en uppmjukningsmatch. Man höll emellertid tempot uppe och norske burväktaren Kristiansen fick vittja sina led många gånger den aftonstund. Bland dem som gav honom arbete var nummer 14 Stöver Nöberg som går i Tumbas kedja tillsammans med Håkan Örmen. Och här är det dags igen, 3-0. Andra perioden slöt med 7-0 till svenskarna och innan matchen var slut skulle Stöveln ha bidragit med ytterligare ett mål. Ja, han kunde åka hem och skriva in i dagboken åt sina barnbarn att farfar Stöveln mot norrmännen i VM klämde in 3 mål alldeles själv. Fotograferna kunde plåta mål, men det var ont om dramatiska situationer. De blågula i puckargänget var städade och propra som söndagsskollärare. Och den som hade uppfattningen att ishockey var ett hårt och brutalt och ruffigt spel hade inget att hämta på den här VM-turneringen. Norge var en lätt motståndare, men håller våra gossar mot de stora kanonerna. Det blev visserligen bara ett enda norskt mål mot de 10 svenska den här dagen, men överlägsenheten var skenbar. Tio ett och tack för första VM-dagen. Norrmännen var nog ganska inställda på att få spela strykpojk under den här turneringen. Det är ingen konst att vinna, konsten är som bekant att kunna förlora. Så därför let sig norrmännen frukosten väl smaka dagen därpå. Och i fråga om att hantera klubba och puck fanns här mycket att lära, tyckte man. Inte minst norske ledaren Rud. Vi kommer igen, menade Guldbrandsen och Kristiansen. Försvarskämpen Backe höll med om det. Och välkomna gutter. Vi vinner den här turneringen, sa kanadikerna innan de ens hunnit lukta på någon motståndare. De är såna. Kungen och prins Bertil hade i alla fall beslutat sig för att kila upp och titta på den lektion som de hårdkokta killarna från Kanada tänkt ge de svenska pysarna, världsmästare av 1953. Stadion var mer eller mindre spikat med 16 000 på läktarna då VM-veckans första verkligt stora match satt igång. Blev det en stor match? Nej, det kan man inte säga. De snabba, metodiska, skjutskickliga kanadensarna i vita tröjor kramade ganska snart musten ur våra för dagen bleka, skjuttröga och anfallssvaga gossar. Och de hade inte en målvakt framför buren, kanadikerna. De hade en vägg kallad Don Lockhart från Niagara Falls. Ett fenomen. Ska vi nu hinna med åtminstone några av Kanadas mål så låt oss sätta igång. Har alla kulramen med sig? Anfall och mål av nummer 19 Kennedy. 1-0. Och så en blågul våg som sköljer upp mot Lockhart. Kalabaliken avvärjs, det är Kanada igen. Nummer 18 Gallen drar upp ett nytt anfall. Och pang i bygget, 2-0. Ishockeybasen är ett eklöv, ser hur alla blågula guldchanser ger sig av på lätta vingar.
Och så kostar vi på oss ett nytt svenskt tryck. Tumba, hoggestöveln, men mest Tumba. Och begravningsstämning på läktaren. Men än hoppas kungen. Ny period. Det står 3-0 till Kanada och de förhoppningar som Tre Kronor möjligen väckt i sina två första matcher mot Norge och Finland raderas effektivt ut. Det lär finnas 20 000 aktiva ishockeyspelare i Sverige. Den här kvällen hade publiken svårt att finna någon. Nu vi fortsätter på kulramen. Nummer 11, Clemens, har klämt in 5-0 bakom svenska burväktaren. Flotten Andersson arbetar och sliter men får inget stöd i försvaret av forwards. Taktiken håller inte. Det blir stora luckor för kanadikerna att husera fritt lik. Nummer 9, Stig Tvilling i kubbling med Kanadas 8. Nytt kanadensiskt anfall. Nytt kanadensiskt mål. 6-0. Räcker kulramen. Kungen funderar allvarligt på att köpa en till och själv börja spela. 12:an, Håge Nörmela, är med och petar. Men kanadiken Clemens tar hand om pucken och det betyder bara ett. Kan ni gissa vad? 7-0 till Kanada. Jubel och fröjd, så ska ens livsten dras. Jag satsar en vasatrissa eller kungafonden. Hur ska pojkarna kunna klämma in pucken i kanadensiska målet? Frågan är om man inte skulle göra om ena flygen av slottet till ispalats eller ska jag låta konstfrysa Vita havet till nästa middag? Tvillingarna och Hogge och Tumba och Mackan Pettersson måste ju få träna. Plikten framförallt. Det tyckte också kanadikerna, i synnerhet av Gallen, den nyblixtnapp red, och så 8-0, ren utklassning. Detta är bistert och frågan är nu om hela den svenska ishockeyn ska säcka ihop. Plats för stön och suck. Don Lockhart i Kanadas mål var Dans hjälte. Han gjorde en bländande match och blev också omkramad ordentligt. 8 mål baklänges mot Kanada år 1954. Det var en ordentlig smäll och ett rejält fall. Men var det ett fall framåt? Alla nederlag är segrar och det vilade inte några ledsamheter hos de blågula efter smällen. De var för starka och hårdföra, kanadikerna för oss, menade Tvilling. Och vilken kraft och ätterhet, inte en chans. Skicka ut de här kanadensarna i hockeydress till Afrikas djungler och de skrämmer slag på allt levande. De kan sitt lir, sa Tvilling. Om man vågar tala om så subtila saker som dietexperter i samband med robusta ishockeykillar så skulle de säkert bli förvånade över konsumtionen av kolsyrade drycker. Eller är te med socker och citron för avancerat för dessa deltagare i modern tids turnerspel? Och vet, hur som helst, det är alltid något av frisk och fren illusionslöshet över riddare utan rustning. Här har ni de riddarna. Tumba. Hasse Tvilling. Ishockeyordförande Berglund behöll rustningen på. Stig Karlsson och Lasse Björn. Sven Thunman. Stöven Öberg och Hasse Isaksson. Epa. Ja, avrustningen var i full gång. Lagledare Herman Karlsson byter åsikter med stadionchefen Tage Eriksson. Fram med nya planritningar. Efter sin stora smäll med Doug Chapman hade Lasse Björn adlats med plåster. Längre kan man inte komma. Dynamos bandyarena i Moskva. Det var här som det svenska bandylandslaget i ljusa tröjor skrev idrottshistoria genom sin match mot det ryska landslaget. Det har sagts att ryssarna har bandyn i blodet och att det är en stor skridskonation har man ju fått många bevis för på sistone. Den här dagen fick man se med vilken precision de spelar bollen och tempot är det förvisso inget att klaga på. Efter 10 minuter gjorde högerinnen Martinov ryssarnas mål på hörnslag. Olle Säv ledde de svenska anfallen. Han hittade formen i den här matchen. Tore Olsson och Rune Säv kompletterade innertrion som lugnt och metodiskt byggde upp det ena anfallet efter det andra och åstadkom några mycket fina frispelningar.
I 37:e minuten vispade Tore Olsson in det första svenska målet, men den ryske fotografen hade tydligen uppmärksamheten någon annanstans just då, för någon bild på det målet finns det inte. Ryssarna kör som ni vet med en extra lång bandyklubba, men man överväger numera ganska allvarligt att övergå till det normalformat som används exempelvis av svenskarna. Det svenska försvaret med backen Bergmark och Halvan Wikner som pålitliga ankare mötte de ryska anfallen med kallblodig taktik. Grabbarna kämpade i block, där en trängde och en annan bröt. Det var tydligen modellen. Efter 42 minuter kom det svenska segermålet. Olle Säv hette skytten och det var också han som var dans bästa svensk. Ja, så kunde svenskarna dra hem från det vintriga vikingatåget i Österled som världsmästare i bandy. Åtminstone inofficiellt. Och så med herrskap dukat för ny match och en match mellan två jämbördiga motståndare, Sovjet och Tjeckoslovakien. Det var öststaterna som gjorde upp om ishockeyhegemonin bakom järnridån. För det var ett intressant möte. Ryske hövdingen Bobrov väntar i avbytarbåset. Ryssarna bär fortfarande breda vita bordor på axlarna och CCCP på magen. Nummer 15 Bitschkov drar upp ett ryskt anfall. Tjeckiska tvåan Gort försöker stoppa och kolor sig tjeckmålet rädda. Fortsättning följer med tjeckiskt anfall där sjuan Vidlak spelas fri på en lång puck och gör mål. 1-0 till tjeckerna och ökat tempo av sovjetskossar. Det var deras snabbhet och skicklighet på skridskorna som skulle fälla utslaget. Bland tjeckerna var det bara sexan Danda som orkade hänga med i galoppen. Store tunge Zabrodsky, nummer 15, hade det svårare idag. Danda i båset. Ryske lagkaptenen Bobrov, nummer 9, den berömde, var dagens fantom. Han gjorde glänsande genomdribblingar och han kvitterade till 1-1. Det var slut på första perioden och när den andra började drog det snart ihop sig till ryskt anfall som dock tjeckiska åttan Novy stoppade. Vackert spel och sumpade målchanser av ryssarna. Tjeckerna hade än så länge greppet på spelet och Vladimir Bublik nätade påpassligt och det var 2-1 och klart övertag för Tjeckoslovakien. Sovjetspelarna var som vanligt pokeransikte. Ingen reaktion, varken åt ena eller åt andra hållet. Det ingår i skolan. Ingen är stjärna, kollektivet jobbar. Och så bytte Bobrov ut målvakten som hade släppt in sista målet. Här skulle bli ordning på torpet och efter utjämning bestämde sig ryssarna för att visa var skåpet ska stå. 3-2 och slut på andra perioden. Spelet var hårt men schysst, regelrätta tacklingar och naturligtvis en och annan bröstvärmare. Man höll sig innanför gränserna. Vad tjeckerna kände under ytan kom aldrig fram. Men nog låg det en politisk atmosfär över rinken den här matchen. Zabrodsky har lett upp ett tjeckiskt anfall. Och Bubnik går till storms mot den ryska fästningen. Men det är Sovjet som gör målen, närmare bestämt Bobrov. Tre tillverkar han idag och det kunde inte ens de ryska pokeransikterna låta bli att uppskatta. 5-2 blev slutsiffran för Volgas söner. Tjeckerna fick kapitulera, skulle man se det som en politisk symbol. Därom kan diskuteras, men säkert är att Sovjet nu toppade VM-tabellen och att bästa laget hade vunnit. Och bästa laget, ja, låt oss göra en liten utflykt med det. Ryssarna bodde också på Malmen och där träffar vi alltså på den samling gentlemän som lärt oss någonting om, ska vi kalla det för humaniserad ishockey. Vacker ishockey eller hård ishockey, det är frågan. Ryssarna har gått i den vackra skolan, kanadikerna exempelvis i den hårda. Men ryssarna har bara hållit på med den här sporten i 7 år. Det är kanske en utvecklingsfråga. Just nu var det emellertid frågan om helt andra saker. Skansen stod på programmet. En engelsman är som bekant en herre i plommonstop, mustasch och paraply. En ryss är en herre som har för lång överrock och för stor hatt, eller mössa. Det kom också ishockeyspelarna hit och visade oss.
Radikerna som ryssarna tyckte sig se i vitögat vid anblicken av de tunga fyrfota vännerna blev aldrig riktigt utrett. För nästan ingen av sovjetspelarna talar någonting annat än ryska. Det hör till uppfostran så att säga. Den väldige Bobrov bara log hemlighetsfullt. Stärkta av umgänget med naturen, här är det minsann inte frågan om någon så kallad hotelldöd som våra svenska idrottsmän brukar vara specialister på utomlands, gick ryssarna hem åt ett ordentligt skrovmål för att sedan ta sig an tyskarna. Matchen mellan Sovjet och Tyskland höll på att bli en sensation. Tyskarna i randiga tröjor hade redan tidigare under turneringen visat prov på friska takter och fräna anslag. Det var inget lag att leka med och i rena häpenheten kom sig Bobrovs gossar inte för med att under de båda första perioderna reda ut sin taktik. Samspelet klaffade inte och första periodens målskörd blev också mycket blygsam. Efter ett ryskt anfall smällde nummer 14 Gorysjev in pucken i tyska buren, delvis hjälpt av tyske Bizak som slarvade, men annars var stöttepelare i det svartvitrandiga försvaret. I tyska anfallet var sexan Egen den drivande kraften och han öppnade många möjligheter, men de kvävdes obönhörligt i den ryska försvarssäcken. Ryssarna hittade inte heller i andra perioden de rätta takterna. Tyskarna härjade friskt och ohämmat kring myggan i ryska målet. Efter ett tyskt anfall gjorde emellertid ryska nian Bobrov slag i saken. Han hade inte sin bästa dag, men den ryska målskörden kunde han läcka på till 2-0. Vad man framförallt fick se denna dag var ett lag som kämpade, som satsade för fullt och som offrade sig till bristningsgränsen. Det var ett fighterlag av renaste vatten som tyskarna ställt på benen, och det gav också moskoviterna en omgång. Sexan Egen fick till slut sin belöning. Mål för tyskarna och ställningen blev 1-2. Ja, så böljade spelet fram och tillbaka. Här kunde fortfarande hända saker. Men tredje perioden hade gått in och tyskarna började bli tröttkörda. Och det var då som det ryska anfallet tog sin chans. Inom loppet av 3 minuter ökades ledningen till 3-1. Till 4-1 av nummer 13 Kristoff och strax efteråt till 5-1. Det fanns gott om kondition och åklust kvar hos ryssarna och minsann det märktes. Blev slutresultatet och i tabellen låg nu Kanada, Tjeckoslovakien och Sovjet på samma poäng i toppen. Det hade varit en hård dust för tyskarna och för hårda duster finns det bara en verkligt fin medicin, massage. Och här har vi tyskarnas unga forwardstjärna Markus Egen knådad av massören Schenströms svenska nävar. Spelarna hinner bli ganska mörbultade eftersom varje lag under 10 dagar har att spela 7 matcher i VM-turneringen. Backen Bizak väntar på Schenström och därmed också på nya friska krafter. Andra, exempelvis forwarden Poich, tror mera på sång i badkar. Ja, knepen är många, men än så länge håller sig nog Bizak till massagen. Viktiga ting ligger framför. Sverige står i farstun. Man hann knappast blinka innan Tumba petat in första målet i matchen mellan Sverige och Tyskland.
Nu gjorde tyskarna i randiga tröjor en rätt svag insats. Tre kronor drog på med nya anfall, men här hjälpte inga prinsessor på läktarna. Aktierna för svenska laget var i dalande, det kunde nu inte hjälpas. Världsmästarformen hade ramlat ner högst betydligt hos det blågula. I andra perioden nätade tolvan Håge Normela snabbt och gav Sverige ledningen med 2-0 på framspel av Stig Karlsson. Det var i stor utsträckning Håges dag. Han kämpade helhjärtat och skapade många chanser för de blågula. Och när chansen kom i andra perioden så var inte Håge sen att utnyttja den en gång till. Klockan klämtade och det blev 3-0 för svenskarna. Bra bo, Håge. Det gick helt enkelt inte för tyskarna idag. Tian, Hasse Tvilling, drar upp ett nytt svenskt anfall. Åh, si, Thunman spelar fram Stöven Öberg. Och Stöven gjorde vad som borde göras. Mål! 4-0 och förhoppningar på läktarna. Tyska femman Unzin gör ett försök att driva åt sig pucken. Tvåan Gutowski fortsätter, men svenskarna tar initiativet. Tredje perioden. Tumba kan spela sig igenom de flesta försvar, men det är skralt med förmågan att leda det hela till mål. Här kommer Lillulle, en upplagd chans, men han sumpar den. Ajajaj. Och så var det Lillulle igen. Och sjuan Stig Karlsson, attack mot tyska målburen, men ingen puck i nätet. Det var mycket stillsamt i den svenska försvarszonen och Hasse Isaksson hade det lugnt. Inga mål på den här sidan och inga mål på den andra heller förresten. Sverige vann med 4-0 och behöll placeringen på fjärde plats i VM-tabellen. Tyskarna hade väl inte gjort sin bästa match i den stora VM-bataljen, långt därifrån. Men med ett så hårt matchprogram som en sån här vecka för med sig kan det inte hjälpas att det blir lite av hasard över det hela. Ena dagen går det bra, andra dagen mindre bra. I tyskarnas omklädningsrum var man inte särskilt neråt. Man hade inte allt för stora vyer i den här turneringen utan tog det hela som en tillställning där värdefulla erfarenheter kunde samlas ihop. Törsten är god och Unzin gillar den svenska sockerdrickan. Annars var ju det tyska laget inte precis några sockerdrickspojkar. Backen Birzak till exempel leder listan på största antalet utvisningar. Nu hade tyskarna faktiskt inte kunnat ställa upp sitt bästa lag i Stockholm eftersom ett par av de främsta backarna var skadade och fick stanna hemma. Den ypperliga forwarden Münstermann fick inte följa med för sin pappa som tyckte att han borde ägna sig lite mer åt affärerna. Nu går vi hem och samlar ihop oss till nästa dust. Och så var det Kanada, Tjeckoslovakien som stod på programmet och det var bara 3 dagar kvar av VM-veckan. 11 000 åskådare hade dragit sig upp till stadion för man vädrade ju storvilt. Nu bör det väl från början sägas ifrån att kanadikerna, de spelar i ljusa tröjor, i någon mån är misskända av den svenska publiken. Visst kan de spela hårt och visst gör de det ofta också, men ruffel i samma utsträckning som vid tidigare besök blev det inte alls under den här turneringen. Det blev alltså även i den här matchen ganska måttligt med utvisningar, men publikens förhandsinställning till Kanada var färgad av vad man hade sett tidigare. Kanadensarna hade skaffat sig ledningen med 1-0, men 9 minuter in på första perioden utjämnade tjeckiska Tijan Bacilek på passning från Zabrodski. 1-1. Det såg ganska jämnt ut, men fram emot slutet av perioden fick kanadensarna allt bättre grepp på spelet. Man märkte inte så förskräckligt mycket av de tjeckiska lejonen Danda och Vlastimil Bubnik en dag som denna. Inte heller backen Bubnik stod att känna igen. Så när kanadiken nummer 17 Seilis ur den allmänna röran vid tjeckiska målet fick in pucken och gjorde 2-1 hade varken Bubnik eller burväktaren Richter kunnat göra någonting åt den saken. En dryg minut senare såg det ut att vara dukat en gång till. 18 Galland, en farlig gosse, stod bra till och ökade på till 3-1. Den tjeckiske målvakten Richter hade varit mer än lovligt nervös och fladdrig i första perioden. Nu hade han bytts ut mot unge Kullock, men var det kanske för sent? Den säkre Lockhart stod däremot kvar i kanadensarnas bur. Den byter man inte ut.
Zabrotsky-kedjan var den anfallsfarligaste hos tjeckerna. Det var också nummer 15, Zabrotsky, som skulle bättra på tjeckernas målkvot till 3-2. I fortsättningen skärpte kanadikerna sin taktik, som tydligen gick ut på att inte chansa så att tjeckerna kunde sätta in några överrumplande motattacker. Visst fick man se en och annan grann kombination, men man saknade kraften i närkamperna och det var just ingen som hade lust att ta några risker. Här gällde det ju egentligen också bara att säkra den vidare promenaden i poängtabellen. Och tjeckerna visste man kunde glimta till och åstadkomma häpnadsväckande saker. Men, kunde de verkligen det? Idag såg det åtminstone inte så ut. Så ökade nummer 15 Unger på kanadikernas målskörd till 5-2. 8 minuter av sista perioden hade gått. Efter spelarbyte skaffade sig tjeckerna några nya målchanser, men förmådde inte utnyttja dem. Hetslag ilsknade Unger till och klämde klubban i huvudet på en tjeck. Men det var inte råkörens dag, så publiken fick bli besviken. Det kunde inte hjälpas. Kanada hade vunnit genom sin jämnhet och mot deras styrka och press hade ännu ingen i VM-turneringen kunnat hävda sig. Inte heller tjeckerna. Låt oss nu ta en titt på de kära kanadikerna, beryktade för sina hårda tag, men knappast i samma utsträckning applåderade för att det är en samling grabbar som verkligen kan spelet och som behärskar det med suverän skicklighet. Reservmålvakten Lindsay och Preston. Här har ni den temperamentsfulla Unger som lugnat upp sig en smula nu. Jameson bjuder på eld och den farliga skytten Campbell vill gå hem och lägga sig. Pete Rowe putsar skridskorna. Och den här glada nunan tillhör Kennedy. Och 23-årige Lockhart till vänster finns det all anledning att lyfta på hatten för, liksom för lagkaptenen Bill Shill. Bekymret, eländet och plågoriset för de här gossarna var emellanåt domarna, som dömde alldeles för godtyckligt, ansåg kanadikerna. Och de hade fasligt svårt att bilda sig rätt uppfattning om spelsituationerna, tyckte lagledaren Curry. Nu ska vi hem och sova, för här stundar till hårda slutstrider. Godnatt, godnatt. Och goddag. VM-turneringen har framskridit till ett av sina stora ögonblick, ett av de efterlängtade. Matchen mellan Sverige och Sovjet. Många väntade en mardröm, de flesta fick vara med om en högst fascinerande kamp. Ingen kan säga att 3 kronor väckt några verkligt stora förhoppningar hittills under veckan. Klent spel och allmänt snack om att laget sett sina bästa dagar. Nå, av det där blev väl inte de blågula särskilt omruskade, men att en pånyttfödelse hade ägt rum, det tog man inte miste på. Det var friska och raska gossar på isen den här dagen, så friska och raska att Sovjet helt enkelt kom av sig. De våra mötte de ryska anfallet på ett tidigt stadium. Ryssarna fick aldrig upp farten och kom inte igång med sin framgångsrika sågning. Och på den väldiga och fruktade Bobrov hade man hängt 12:an Hoggen Urmela som överrock. Första perioden blev mållös och det minskade inte spänningen. Nummer 14 är Stöven Öberg, kan det bli någonting av det här? Nej. Andra perioden satte igång och alla undrade vad Sovjet tänkte på. Var det rent av frågan om rysk underskattning av svenskarna? Delvis kanske, men det mesta hängde nog ihop med att 3 kronor hade gått in för att göra en kämpamatch, och de gjorde det. Idag fanns viljan och spelhumöret, idag var det roligt att stå på läktaren igen. Bekymrad ut. Nytt ryskt anfall. Nian Bobrov har ingripit och skjuter, men missar.
Kalabalik, Lasse Björn har smält ihop med Bobrov. Det är hårda bud på båda håll och ilskna disputer, fast ryssarna inte kan svenska och svenskarna inte kan ryska. Så domarna ingriper. Ja, det var stundtals en match med mycket hårda bandage och svenskarna var inte de skonsammaste. Lasse Björn var som självaste Brunkebergspumpen. Men än var det inga mål och det började rida mot slutet av andra perioden. I sista sekundernas tumult slog Steven Öberg in pucken i det ryska målet. 1-0 till Sverige. Men nej, ack nej. Det var en sekund för sent och målet underkändes. Kungen suckade och nytt hopp började gry inför sista perioden. Snön föll och förhållandena blev sämre och sämre. Det var då, i första minuten, som Stig Tvilling skickade iväg en passning till nummer 11, Lill-Olle Johansson. Som tog chansen och gjorde 1-0 för Sverige. Det målet blev godkänt och nu var det lycksalighetens rus på läktarna. Djupa tankar. Skulle vi kunna hålla nollan och slå Sovjet? Det här var spännande. Om kungen inte visste vad trängsel vid en ishockeymatch är, så fick han veta det idag. Här är rustningen. Var är riddaren? Jo, här. Vladimir Zabrodski. Sverige borde ha vunnit matchen, tycker den populära tjecken som vi hittar hemma på hotellrummet dagen därpå. Det är hans lag som nu ska möta svenskarna. Och eftersom tjeckerna inte glömt Oslo 1952, så kan 3 kronor räkna med en ordentlig omgång, lovar Zabrodski. Hans kamrat i kedjan och i rummet är Pospisil. Zabrodski är ju en gammal bekant till den svenska ishockeypubliken, inför vilken han 1949 blev världsmästare. Sen åkte han hem till Prag och efter det var det mycket tyst kring honom. Det talades en hit en dit om orsaken till hans frånvaro. Så mycket vet man att motiven till Zabrodskis avstängning aldrig har redovisats. Och sen får man tro vad man vill. Även om Zabrodski lagt några år på nacken sen sist, så får man ändå anse att han alltjämt tillhör den europeiska ishockeyeliten. Han är en av de stilfullaste spelare och en rinkens sanne gentleman. Nu är han lyckligt gift och har 2 barn och efter turneringen bär det av hem till familjen och till nya ishockeybataljer, vill man hoppas. För Zabrodski tillhör den sortens spelare som alltid är roligt att se och som har förmågan att omge sig med en charmfull personlig atmosfär. Och snart skulle det vara dags för Zabrodski att bege sig till matchen Sverige-Tjeckoslovakien, klädd i riddarens rustning. Nu låg det ju faktiskt så till att Sverige inte gick med någon större nervositet till mötet med tjeckerna. För det hade ju börjat blåsa segervind kring 3 kronor efter matchen mot Sovjet. Kungen räknade med att segern skulle gå åt rätt håll och kunna verka patriotiskt fostrande på lillprinsen. Så det var bara att hoppa upp och sätta sig. Nå, man borde kanske inte vara allt för säker på utgången.
Svenskarna som spelar i de mörkare tröjorna hann bara med att kasta ett getöga på tjeckernas målbur. 43 sekunder efter start hade Danda gjort 1-0. Några minuter senare var det vår nye vän Pospisil som ordnade till 2-0. Var skulle det här sluta? Var det kanske lika bra att gå hem och lägga optimism och förhoppningar i en gammal säck och fastslå att den svenska ishockeyn måste börja om från början? Lasse Björn och Batsilek åkte ihop efter ett svenskt anfall. Kungen tänkte på lillprinsens uppfostran och det var bara Tumba, pålitlige och präktige Tumba, som bestämde sig för att här måste någonting göras. Tjeckiska trean hade gått i däck och Stöven Öberg försökte reda upp situationen. Slår de sig inte, undrade Carl Gustav, innan Tumba kommer forsande och gör Sveriges första mål 1-2. Och nu gällde det för svenskarna att hålla ritningarna och låta ytterforwards hänga som plåsterlappar på sina tjeckiska kollegor. Svenskt anfall. Bobnik jagar blågula forwards och sopar banan. Vi är inne i andra perioden och det är tydligt att svenskarna är fast beslutna att kvittera. Man känner inte riktigt igen den farlige Vlastimil Bobnik, den snabbe Danda och den elegante Zabrotsky idag. Är det svenskrespekten som sitter i? Så drar Tumba, nummer 13, upp till nytt anfall. Han centrar till Mackan Pettersson och Mackan till Stöven Öberg och Stöven till nej i mål. 2-2 mitt härskap och nu skulle det bli fight. Stöven Öberg kände segervinden i ryggen och att det i samma svep också blåste på Tumba ska vi vara glada för. För här gör han 3-2, det var härlig musik för svenska öron. Och vi var villiga att lyssna på flera låtar. Lastevil Bobnik, nummer 12, kommer upp i ett anfall som inte ger någon utdelning. Och så var det Tumbas tur igen. Han hade en verkligt stor dag, den gänglige svensken. Isen var fin och det trivdes han särskilt bra med. Nu excellerade han i fina genomåkningar och det var inte längre fråga om att svältföda sidokamraterna. Det blev rent av samspel. Och så ett av matchens och turneringens gyllene ögonblick. Tolvan Hogge Nurmela åker upp och dribblar av det tjeckiska försvaret och gör 4-2 för Sverige. Svenskarna gjorde en utmärkt match och bringade tjeckerna på fall genom sin taktiskt och kallt genomförda strategi. Slutsiffrorna stannade vid 4-2 och sen tackade man både till höger och vänster och rakt fram, för matchen hade ju gått i lugna gatans tecken, oss gentlemän emellan. Oss herrar och damer emellan så drog sig Tumba och hans pangbrud, är det inte en ovanligt söt flicka förresten, jämte övriga svenska spelare tillbaka till Rosenbad efter matchen för att få en matbit. Ja, se, damerna fick vara med den här kvällen därför att det kan vara roligt även för en idrottsman att någon gång få träffa sin fru eller fästmö. Man har mycket att stå i annars, är det inte ishockey så är det jobbet, och är det inte jobbet så är det fotboll eller någonting annat. Ska det bli någon ära för gamla Sverige så får man ligga i. Plutten Andersson med fru. Och så Stig Tvilling med plåster och allt. Hasse Tvilling hade klätt sig i plåster, men det var inte bara för sällskapsskull, det försäkrar jag, sa Hasse. Och vi tror honom. Så fann ishockeyns vänner att den, trots det dåliga vädret, både festliga och händelsefyllda VM-veckan, snabbt hade nått fram till sin final. Matchen mellan Kanada och Sovjet. Länge hade man trott att man stod inför giganternas möte. Här skulle det göras upp var i världen som man spelar den bästa ishockeyn, i öst eller i väst. Sovjetspelarna hade under veckan visat oss att de suveränt behärskade skridskorna och att deras eleganta spelstil också rymde kraft och effektivitet. Kanada i vita tröjor hade bevisat vad vi visste förut. Det var ett spelstarkt lag som hade mycket krut i klubban och det var hårda gossar som bitit ifrån sig på ett övertygande sätt i alla sina tidigare matcher. Vad skulle hända idag?
Och efter 6 minuter fann sjuan Babic en chans, passade till Shuvalov som inte tvekade. 2-0 till Sovjet och smärtans ögonblick för kanadikerna. Det här var ju i alla fall inte alls vad de hade tänkt sig. Nya ryska anfall och väldiga blottor i det kanadensiska försvaret. Var detta den fantastiska målvakt vi såg i arbete för några dagar sedan? Man undrade. 3-0 till Sovjet och 2 minuter kvar av första perioden. Ett långskott från Butchkov som gled in förbi den förlamade Lockhart gav 4-0. Ja, här var det nog inte mycket annat att göra än att plocka fram den gamla kära kulramen igen. Men nog var anblicken av kanadikerna ganska bedrövlig den här dagen. Var fanns geisten, humöret, kampandan? Här hade ryssarna mer eller mindre spelat skjortan av kanadensarna redan under den första perioden. Mer skulle det bli även om de vita tröjorna gjorde 4-1 i andra perioden. Kanada hade hamnat i ett underläge som det sannoliken fordrades helt andra takter för att... Nian Bobrov, den väldige och omutlige, tog hand om pucken, gick förbi Kanada-försvaret. Han slog som kull vid sargen, pucken hamnade framför mål och Shuvalov petade kvickt in den. 5-1 och kanadensarna hade kapitulerat, inga tvivel om den saken. Man behöver inte tala om skandalmatch, men att det var en skock matta, bleka och bedrövligt spelande figurer som ryssarna hade emot sig ger väl bilderna tillräckligt besked om. Nytt rysk mål, 6-1 av Kusin och hopplös trötthet hos det vita försvaret vars mesta jobb bestod i att vittja målburen. Och så var det kulramen igen, 7-1 av Kutjevski. Ja förvisso, det var baksidan av det kanadensiska laget man fick se idag. Man hade tagit ut segern i förskott. Här hade kanadikerna blivit utklassade efter noter. Det var rättvist och riktigt så som de spelade idag. Men att det kanadensiska laget kan bättre, det vet vi. Och det hör fortfarande till de fromma önskningarna att få se kanadikerna vid sunda vätskor möta Sovjets vältrimmade och välspelande mannar. Åt Kanadas nederlag på stadion under världsmästerskapen 1954 var ingenting att göra. Ryssarna spelade segervisst. Med 7-1 och undermåligt motstånd hade de sitt VM-tecken bärgat. Och det är representativa och absolut värdiga världsmästare. Ett missförstånd i det ryska försvaret och pucken halkade in. Om det var Schills klubba som åstadkom nätrasslet eller om det var självmål diskuterades. Hur som helst, 7-2. Resten av tredje perioden ledde inte någonstans. Jo, det är fel att säga. Den ledde fram till ett pusskalas av gigantiska mått. Här ramlade alla pokerattityder. Här var det oförblommerad glädje och stolthet. Ryska ledarna stormade in i rinken och tog man inte ut segern i förväg så kunde man alltid få göra det efteråt. Väl unt och välkomna igen med klubba och puck, sovjetspelare. En buckla skulle det naturligtvis bli till de färska världsmästarna. Vicepresidenten Bunny Ahern i Internationella ishockeyförbundet talade och bad ryske lagkaptenen Bobrov att hämta hem all silverståten. Och det gjorde Bobrov mer än gärna. Så var fotograferingsbekymren ur världen. Sen var det egentligen bara att lyssna på borgarrådet Berglund en gång till och för säkerhets skull överlämnade Mr. Ahern också pokalen och nyo till Bobrov.
Kanadikerna hade samlat ihop sig för att hämta silver och Lockhart tänkte att det går väl fler tåg. Mest utvisade spelare, tyske backen Birzak, fick en mortel av Carl Albert Andersson och Zabrotsky slog sig lös för en kväll. Tjeckerna Bobnik och Pospisil ville ha betalt för autografen, men nej, sa flickan. Plotten Andersson drack kaffe, liksom Åke Lassas. Och Zabrotsky gick en rång i taktiksnack. Det ryska laget hade hållits hårt under tävlingen, men nu kunde de unna sig några glada timmar och att de fördrevs i sällskap med kanadikerna var väl egentligen bara som det skulle. Men någon disciplinupplösande glädje var det minst av allt som ryssarna hängav sig åt. Det var strikt ordning på världsmästarna också i all glädjeyran. Och när ledaren efter en stund, sedan dessa bilder tagits med en liten gest markerade uppbrott, ja då var det också mästarlagets medlemmar som snällt kröp till Kois. Centralfiguren i det ryska laget, Bobrov, tog hela världen i famn och särskilt kanadiken Gallant. Det var ett glammande sammanhang. Det var sportens absolut okonventionella form av Förenta nationerna. Ja, förresten, är det inte det man ska hålla idrotten räkning för? Internationalismen och samförståndet. Här möttes öst och väst. Här var vi alla bröder. Rätt och slätt människor.